Tjena, okay. Otto Idag ska vi prata smartare som har rapporterat Q2. Häng med! Innan vi kör igång, vill du veta om jag är? Klicka in på OT Analytics, där beskriver jag min hobbyverksamhet som detta är. Bevakningen via Youtube och nyhetsbrev är gratis. In och anmäl dig till nyhetsbrevet. Jag är beroende av frivillig bidrag för att driva det här. Men jag har också en premiumtjänst där jag just nu har en kampanj för helår, 1000 kronor, som gäller fram till sista september. Jag ska ge ett litet smakprov på, eh, i fallet smarta är då vad man får när man tecknar det här. Här är ett exempel på en rapport som jag släpper till mina betalande följare. I det här fallet har jag laddat in alla kvartalsrapporter och årsredovisningar från 2016 och framåt. Det var totalt 34 kvartalsrapporter och 9 årsredovisningar. Och så går jag igenom det systematiskt och då kan det se ut så här Rubriken då, vilket kvartal? Börjar med Q4 2016. Vad är huvudtemat i vd-orden? Vilket tonläge är det i vd-orden? Vilka löften och vilken guidning ges vi i vd-orden? Vad är den finansiella förankringen i vd-orden? Och hur transparent är bolaget kring resan framåt? Och det här kan man då se då i sekvens hur det har utvecklats över tid. och Givetvis också då med en summering som beskriver hur mycket man då kan förlita sig på bolagets kommunikation och hur väl den stämmer med verkligheten. Så Den här typen av analyser, det får man om man är premiumkund. En liten recap då, för inför rapporteringen av Q2 så delade jag ett klipp med mina förväntningar och då hade jag fem olika punkter som jag gick igenom. Har du inte sett det klippet så kommer jag återbesöka de här fem punkterna i dagens klipp för att se hur väl bolaget mötte de här förväntningarna. Och låt oss börja med tillväxten. Där hade uppdragsanalytiken Redeye en förväntan på 16% eller 103,9 miljoner. Nu blev det inte så. Det blev 3% och 92 miljoner. En stor anledning till det var valutaeffekten som inte gynnade bolaget i det här kvartalet. Sen finns det flera skäl, då behöver vi borra lite djupare i hur affären rör sig. Behaviour-benet är inte riktigt det man hade kanske önskat, men det har förklarats med affärsläget i USA. Men det är automotive som är den stora frågan kring tillväxt, så vi ska titta lite närmare på det. Och i den här bilden, som även finns på min hemsida, så kan man se till höger, hur intäkterna i Automotive har utvecklats över tid. Då hade vi alltså 42 miljoner nu i Q2. Och då ser vi ju att den upprampningen då från Q1-24 här på 33 miljoner, att den går relativt långsamt om vi ställer det i relation till hur många bilmodeller som har gått i produktion. I Q1-24 hade vi 50 bilmodeller av då totalt 322 designwins som var i produktion och därmed genererade de här 33 miljonerna. Nu har vi 90 bilmodeller som tillsammans då levererar 42 miljoner. Nu redovisar inte bolaget breakdown av automotive Revenue för i de här 42 så finns det renodlade licensintäkter kopplade till varje bil men det finns också projektintäkter. Så att det går inte att dra en direkt korrelation mellan antalet bilmodeller i, i produktion och den totala siffran. Det hade varit önskvärt om bolaget presenterade mer detaljer kring mixen i Automotive Revenue. Men det är ju oavsett så att Automotive Revenue som ska växa i takt med den här upprampningen av bilmodeller. Det som har hänt under den här perioden är också att antalet design wins har ökat. Från här, q 124 24 på 322 design så är man nu uppe i 365 bara varav 10 med interior sensing. Det vill säga, där man troligtvis har betydligt högre intäkter per bil än vad man har för bara DMS-affären. Det vi också utläser av det här, det är ju att det är väldigt många bilmodeller fortfarande som ska gå i produktion. Och då kan man ju förstå att den här intäktskurvan kommer att fortsätta. Men det går lite långsamt på de här intäkterna. Och då behöver man ju också förstå då vad det beror på och om det kan tänkas förändras eller förbättras framåt. Och det får vi svar på i vd-presentationen. Den här bilden är ganska talande, hur många designwins som är i produktion per region. Och tittar man på Europa, så är det bara 24 bilmodeller av 145 designwins som ännu har gått i produktion. Och det är i Europa som lagkravet kommer då i juli 2026. Så det, det vd säger i, i presentationen här för Q2-rapporten är att det är väldigt många bilmodeller i Europa som kommer att gå i produktion nu under andra halvåret. Det man också ser det här är att Asien är den ledande regionen där 42 designwins är i produktion hos 5 OEM totalt. Och det haltar lite i Nordamerika då. Så att Europa är det som kommer att rampa upp och det är det också vi får förklarat i, i presentationen. Så det ser ju bra ut. Ja, det man kan göra då, det är ju att applicera lite sunt förnuft på sina analyser. Och vi som har köpt en ny bil någon gång, vi vet ju det här att när man släpper en årsmodell så kommer den under hösten. Så 2026-modellerna, de börjar ju smyga in och vara beställningsbara under, under hösten. Vilket betyder att de går i produktion under hösten. Sen ibland får man ju vänta, man kan förvänta att vänta mellan tre månader till ett år på en bil. Och det rimmar väl också ganska väl med att inför juli 2026 så är det ju 2026-modellerna som går i produktion under hösten som ska rampa upp under våren. Och min den här vd-ordsanalysen som jag pratade om i början av klippet Om jag kopplar transparensfrågan då till bolaget så tycker jag att Martin är öppen och transparent med att de trodde att upprampningen skulle gå snabbare gentemot det här lagkravet. Men biltillverkarna har faktiskt väntat tills de egentligen hade... tills de måste designa in DMS-funktionen. Det, det är nu i 2026 årsmodellerna som de först nu de kommer i stor utsträckning. Och det här har ju kanske då urholkat kredibiliteten lite för smarta som har gått och sagt att nu är det här på väg att rampa upp och det rampar inte riktigt upp. Men det är ju regulatoriskt drivet så alla bilar från nästa sommar måste ha det här. Och åter tillbaks till den här årsmodellslogiken. Att det är ju inte så att du implementerar det mitt i en årsmodellsproduktion utan du gör det ju när du börjar att producera en viss årsmodell. Så är ju, är ju den designen där. Den är ju på plats då från första bil. Och den logiken stöttar ju att det skulle bli en att nu, som alltså går att lita på det från bolagets sida. Jag tycker att det är liksom fullt rimligt och logiskt att vi ser, att vi kommer att se en jättefin upprampning här nu mot det regulatoriska kravet i Europa. Och om vi går vidare och tittar på kassan och krediten så är bolaget nu skuldsatt för att man fortfarande inte har positivt kassaflöde. Och så mer man kassa och kredit så är minuskontot då 96 miljoner. Och man har ytterligare 94 miljoner att nyttja och bolaget säger i sin kommunikation att de här medlen kommer att räcka. Så det ser man tydligt i vd-orden att med de här 94 miljonerna i likvida medel och tillgängliga kreditfaciliteter bedömer man med den starka prognosen man har för kommande kvartal att inga ytterligare kostnadsbesparingsåtgärder behövs och att man kommer att klara sig med, det, med de medlen. Så att det blir, en, det blir en, tumme, en gul tumme åt sidan för att vi ligger med den här skuldsättningen och att vi har en 94 miljoner som måste räcka. Nu säger man att den räcker men det är ju givetvis någonting som är lite dämpande säkert på, på kursen ännu. Ja, på hemsidan så åskådliggör ju jag en hel del finansiella tal och utvecklingen för dem. 12 månader rullande snettomsättning, då ser man ju att den har mattats av lite grann från att ha varit starkt ökande. Så då borde vi ju då förvänta oss att se en åter en ökning framåt. Tittar vi på lönsamhet och kassaflöde. Om vi bara tittar på det operationella kassaflödet i verksamheten så är vi väldigt nära Noll. Och det här var ju första gången vi hade positiv ebitda. Och det är ju en milstolpe i bolagets historia. Trots att omsättningen då inte var mer än 92 miljoner så har du ju ändå en licensökning med hög marginalaffär plus kostnadsbesparingar. Så det här var ju lite grann kostnadsbesparingarnas kvartal som gav oss den situationen. Men sen, å, sen investerar ju bolaget fortfarande en massa pengar i sin utveckling framåt. Och det, blir, det kan man se på den här bilden att även om det operationella kassaflödet nu bara var 5,7 miljoner så är det fortfarande så att man bränner om man lägger till investeringarna 37,6 miljoner totalt då i kvartalet. Och då krävs det ju en ganska stor ökning här i, i omsättning även om det är högmarginalomsättning som kommer att öka innan vi har ett positivt kassaflöde. Sen hade vi några andra frågor som jag ville ha svar på då i i samband med rapporten och en sak jag har reflekterat kring det är ju om bilbranschens förändringar över tid bli, skulle reflekteras också i rapporten och i vd-orden. Ja, här står man ju fast vid värdet på sina designwins även om det är troligt att vissa bilmodeller inte blir av eller blir med den volym man har tänkt så väljer man ändå att stå fast och det är faktiskt tvärtom att Martin pratar om upphandlingar man sitter i och interior sensing som nästa stora sak och att man har stor uppsida i den kundbas man sitter i idag med de designwins man har. Så istället för att revidera någonting neråt så är det snarare att han bekräftar uppsida. Så det är väldigt, väldigt positivt. Och att man skulle ha minst 40% marknadsandel när, när hela den här marknaden har börjat takta upp och designwinsen i produktion är också någonting som åter bekräftas. Och man pratar väldigt mycket om det som sker i Europa här då, juli 2026, att det är det vi just nu bygger upp mot. Så här blir det tre tummar upp på alla de frågeställningarna jag hade inför rapporten. Så Egentligen är det bara den här kassafrågan, om kassan och krediten ska räcka och att vi får en tillräckligt snabb upprampning här under hösten. För att det kommer ta fart under våren, det står ju givet. Men det här gör ju också att Q3 kan ju bli den stora triggern för uppvärdering. Och nu ska vi prata just börsvärde så plockar jag fram mina bubbeldiagram. Nu ger jag ju aldrig några rekommendationer, utan det här är ju jag som tänker högt. Och då har jag en modell som fungerar för mig. Det är inte säkert att den fungerar för dig. Men här ritar jag in rörelseresultatet över tid i relation till börsvärde. Och sen har jag lite principer kring, försiktighetsprinciper kring mina investeringar. Och här ute när det är negativt rörelseresultat, vilket vi fortfarande har i det här bolaget, så kallar jag det för hypezonen. Och jag har pratat om den här trappan till lustiga huset på Gröna Lund, att gå med fel fot här gör ju väldigt ont. För här kan det gå som en jojo upp och ner, och det har det ju gjort i Smart Eye, utifrån de här förväntansbilderna. Men jag tycker inte heller att det är konstigt i den här typen av bolag och det är därför man ska vara försiktig. Jag har haft en försiktighetsprincip, investerat med ett gav runt 44 kronor men nu har jag för första gången på länge ökat betydligt. Och det beror på att vi är på väg ur hypezonen och att den här EPD då nu blir, eh, passerar nollan. Och när man passerar nollan och går in på högra sidan här, då sker någonting magiskt. Oftast så sker det något man kallar uppvärdering. Och det gör också att, men det kommer hänga på den här krediten tror jag, som alltså att den räcker och att det ser bra ut i upprampningen. Det är det som marknaden egentligen väntar på som besked. Sen hur det här drar iväg, det är fortfarande så att bolaget måste växa in i den här relativt höga värderingen. Har man en värdering på över 3 miljarder utan att leverera vinst så är det väldigt mycket licenser som måste ticka in här till hög marginal för att nå de här siffrorna. Men jag tror att marknaden kommer att uppvärdera bolaget och att vi kommer att ha ett bolag som växer in i sin värdering för att det är mer förutsägbart framåt när de här tickar in, de här design -winner. Men då kan vi börja med att relatera till riktkurserna från Carnegie och Redeye, 105-115 kronor. Sen har jag satt egna riktkurser för egen räkning, inte för någon annans, utan hur jag tänker kring en målbild kring hur det här skulle kunna utvecklas. Men jag är, jag är ganska bullish i det här caset just nu. Jag har, jag har ju lämnat Interlego och eh, återinvesterat en, en del av det kapitalet i SmartDie, för jag tror att det är rätt timing för det. Men det är absolut ingen rekommendation, utan fundera själv och gör din egen analys, som vanligt. Ja, det var nästan allt för idag. Gillar du de här analyserna, så jag lägger otroligt mycket tid på det här. Och det är en hobby som inte är inkomstbringande mer än att jag eventuellt träffsäker på börsen. Men incitamentet att dela hur jag tänker, och om du finner det värdefullt, Bidra med en frivillig Swish eller teckna premium och läs vd-ordsanalysen sedan 2017 om du är väldigt intresserad av bolaget. Så blir ju jag motiverad att fortsätta. För allt det här handlar om min motivation och om den dör då finns det inte längre någon ottobevakning av bolagen. Så tack på förhand och tack alla ni som redan stöttar verksamheten. Det betyder otroligt mycket för mig. Ha nu en riktigt bra dag. Vi ses snart.